kommer allvarligt inte ut i det. Men försök då, kom igen. Har du problem att komma ut ur bilen? Allvar. Kom igen nu. Det finns ingen spak. Förstör ingenting bara. Alltså allvarligt, jag kommer in. Det är ju något med. Nej, sluta. Jag kommer in. Vadå? Men det här är ju inte heller åt den här fönstret. Då skulle den ju dras upp. Ner menar jag. Kom igen Linnea, alltså, det var bara lite kvar. Kom igen. Ja, men du vet, det är ju något med den här. Du finns. Jo, du kommer börja om det och så. Ja. Inte. Ja, bra Linnea, vi hörs.